Det passar mig lite, för jag tycker det är så härligt. Det handlar inte om att vinna från mest dödande slag, utan det handlar om att kämpa och slita, och man kan vinna mycket matcher på det viset. Så, ja, jag får väl säga grässpelet, eftersom jag är lite pedantisk. Jag gillar inte att kläderna blir smutsiga. Jonas Björkman, när vi spelade in showen för 2 veckor sedan ungefär, så kom det ju fram att vår kollega Tove Bengtsson, spelskribent för Svenska Dagbladet, har alltid varit liksom lite små förtjust i din spelstil. Du har liksom varit lite underdog, men ändå liksom slagit stenhårt och gjort liksom stora avtryck i tennishistorien. Och hon blev lite rörd varje gång vi nämnde ditt namn. Vi droppade väldigt många gånger förra veckan. Ja, vad trevligt att höra. Men det var bara tennis som hon blev förtjust i. Ja, det vet jag inte. Hon vill inte gå in mer i detalj. Vi försökte pressa henne lite där. Men så att jag vet faktiskt inte riktigt. Om det var någon liten hemlig förälskelse kanske. Det är väl ingen omöjlighet. Ja, nej, men det är väldigt uppskattande att få ha lite fans runt omkring. Så att det är jag väldigt glad över, att Tove har den förtjusningen till mitt spel då. Som att jag ser Tove framför mig här nu då. Och ni är henne en kram för mig i alla fall då. Orkar att han sen försöker smyga mig. Var det bara tennisen de var på? Din spelstil, vadå? Jag sa vad fan inte vad spelstil. Jag vet inte. Jag säger inget. Oj, shit, jag var tillbaka. Herregud.